det är ett avgång, det här tåget är nämligen inte vilket tåg som helst, utan det är avgångståget för CX-vagnarna i Stockholms tunnelbana. Nu ska vi åka mot Ropsten och det är sitt avgång tar plats mot Ropsten. Nu är det flyt för avgång. Jag tror. Gick det bra där borta? Ja, fast jag fick stå upp. Ja. Den här tiden, det var bara i fället. Ja, jag behöver inte berätta mer om det. Och C14 har inte kört på gröna linjen sedan 2014. Så från början hade vi faktiskt en liten tanke om att se, skulle vi kunna göra avskedsturen på gröna linjen? Men det är som så att tunnelbanan är väldigt komplex, det är väldigt mycket säkerhetsföreskrifter. Det är vissa riskbedömningar som behöver göras. Och efter att vi hade sett över de möjligheterna så insåg vi att det inte var görbart. Och därför så går den här avskedsturen på tunnelbanans röda linje. Och tunnelbanans röda linje, den är 41 km lång. Och planen är att den här avskedsturen ska trafikera alla sträckorna på röda linjen. Och vi har i morse kört, eller runt lunchtid så körde vi ner mot Norsborg. Och sen så körde vi upp till stora fisk. Nu är vi då i Fruängen. Då är det ditt dragång på plats mot Ropsten. Och nu när tåget avgår så kommer det att vara från Ropsten. Och se upp rörarna. Dörrarna stängs. Och om en liten stund då så är vi i Liljeholmen. Och där så kommer vi avsluta den här sändningen, men vi kommer uppdatera er om vad som händer framöver via vårt Instagram. Så att resan kommer fortsätta även utan oss. Men nu lämnar vi då som sagt Fruängen och tåget går mot Ropsten. Och vi åker tunnelbana. Och vet du vad? Tunnelbanan, nej, det är vänstertrafik på tunnelbanan. Då är det så här, att på bilvägarna så är det faktiskt högertrafik. Och det här är att vi hade innan högertrafik igen, så har vi vänstertrafik även på bilvägarna. Så att hela järnvägsnätet är i Sverige faktiskt här i vänsterkanten. Det är en kvarleva från svunna tider. Det kan ju vara bra att ha koll på när man ska ut och resa, så att man vet vad man ska ställa sig. Nej, du behöver inte ha koll på det. För att vi har ju faktiskt på stationer idag så finns det skyltning som berättar vilken plattform tåget kommer in till. Men det är lite roligt kuriosa att det är vänstertrafik på järnvägen. Och det här tåget går ju då upp norröver mot Rosensten. Och lite annat roligt är att här bakom Ropsten ifrån. Jo, det kom en annan stod på en sten och ropade efter att Roddarmadammen skulle komma. Och Roddarmadammarna var ju vår första kollektivtrafik. Och på vårt museum, Spårvägsmuseet, så kan man följa kollektivtrafikens historia. Och även då så följa de här Roddarmadammarna som senare byttes ut mot hästtransporter och spårvagnar och tunnelbanor. Och nu flyter det emot att vi ska ha flygande båtar som kollektivtrafik. Så det händer mycket. Jag tror vi kommer att behöva bli på ett museum precis när man tittar på allt som kommer hända i framtiden. Just den här resan har ett fokus på dåtid. Nu är vi i Hägerstensåsen på vår resa med avskedsturen i norr. Och det här tåget kommer då gå till Ropsten. Och i Ropsten kan man även ta och få ner till Spårvägsmuseet. Vill man göra det idag så kan man göra det för andra dagar. På Spårvägsmuseets hemsida kan man kolla vilka tider vi ser. Det är ett museum som lämpar sig både för stora och små. Så det finns någonting för barn att göra, men även för dig som är kollektivtrafikintresserad. Och vill du bara besöka ett mysigt museum så rekommenderar jag varmt ett besök. Nu står vi här, som sagt, vi ska sakta avgå mot Ropsten. Och därifrån så kör tåget sedan tillbaka söderöver. Och vi sänder här inifrån tåget en liten liten.
Och när vi ankommer Liljeholmen så tackar vi för oss för idag. Och kul att ni följde med på turen. Så är det några frågor som ni har för att passa på att ställa dem nu? Annars så finns faktiskt information om de här gamla turen finns på sn.se. Den som vill läsa på lite extra, och ge lite extra nyfiken. Och det köps nu 2024 in flera C32 och även 2025. Och någon tycker också att de här gamla tågen var bättre än de nya. Stod mer pall för vinter och det fanns mer sittplatser. Och så, sittplatserna försvinner ju eftersom det är fler som reser och vi behöver ha fler ståplatser. Det är någon som tycker skönt för att de låter så jävla mycket. Det är någon som inte tycker att de här vagnarna är de gamla vagnarna, utan att det är de här gröna vagnarna. Det är det som var de gamla vagnarna. Och någon tycker att tågen var jättefina från början, men efter många år var det bara inte det. De gamla kör snabbare. Ja, det är så att det finns faktiskt hastighetsbegränsningar i tunnelbanan. Om de här tågen. Men att de väcker känslor, det vet vi. Och vi ser också att det är ett väldigt stort intresse av att åka med på den här avgångsturen. Vi har ett fullängdståg, alltså 8 vagnar, som då kör just nu upp mot Liljeholmen och sen vidare därifrån mot Rosten. Och det är fullt ombord. Det finns ett stort intresse. Det är människor som fortfarande står på plattformarna och väntar in oss och fotar att tåget kommer. Så jag tror att det är väldigt många som idag tar avsked av CX-tågen. Och då finns det ju en liten hashtag där man kan dela alla sina bilder från dagen. Så att... nu måste vi se, nu kommer jag inte ihåg om det var hej då. Hej då CX eller hej då C14. Hej då CX. Hashtag hej då CX. Och den ligger även med i vårt inlägg här om valgningstiden. Och vi kommer fortsätta hålla er uppdaterade, inte genom att sända precis var vi är någonstans. Men vi berättar lite senare på eftermiddagen var tåget befinner sig, vilka böjningar och om det finns möjlighet till några sista farliga. Det här är ett tåg som går utanför ordinarie tidtabell, så vi kan inte lova för mycket. Utan någon som har besviken på något som vi inte har kunnat hålla. Så att därför har vi kört enligt den information som trafikledningen på röda linjen
idag. Och vår förare Arvid, som även var med tidigare i vår sändning, har tagit oss fram på ett väldigt bra sätt. Och nu ankommer vi Liljeholmen. Och tackar så jättemycket. Men som sagt, dela gärna era minnen, era foton från idag, era filmer från idag under hashtag #HejdåCX. Så tackar jag och Vilda och Carolina för oss. Hejdå! Så det är... Ja, när de...
Jag tänkte inte när jag var på den här gången. Nej, men det är ju säkert att det måste finnas en äldre tid. Jag vill minnas att det är... Kör då, själv stanna. Jag säger att han kan låta upp det. Hon stannar inte för mig. Nej, mellan dina ben så att ingen råk trampa på. Och rensa lite skräpa ur den där när vi gjorde upp det. Jag vet. Ja, hon kickar upp där. Ligger där nere, utanför påsen.
ändå utan bil. Jag får köpa nytt chokladhjärta. Nej, det är inte göra. Nej, det är inte. Och drogstentablett. Dörrarna stängs. Jag vet inte, jag tänkte ha det på sig. Men då? Alltså, ska jag ha den där? Ja, alltså, jag tänkte, ja visst. Jag menar för hjärtat. Ja, ja. Men då får jag typ, den här får jag hålla handen i. Yeah.
Ja. Här bor pappa. Och Anna-Karin. Efter matkorgen. Det är snabbt ute. Jobbigt. Snart går för min på en sträcka som jag har mycket minnet av från när jag var liten. Ja. Den hade väldigt mycket till kockkarl på honom. Ja. Så den sträckan sitter på en ryggväg. Ja, det är uppe där. Och där är sex. Jag jobbar till samma sak hela tiden. Dörrarna svinner. Jag tänkte fråga förra om jag skulle kunna göra en förhetsfilm på några stationer. Ja. Jag tror inte jag kommer få göra det, men nej. Jag kan inte chansen. Ja, du kan inte fråga, men du kan inte fråga. Precis. Thank you.
Det här är mer kul.